Alltså hur fan kan Tommy bli så jävla deppig över en tårta som alla han känner har tryckt på? Jag fattar inte det. Hon var ju helt dum i huvudet ju. Alltså det enda som var bra med att de var ihop, det var ju att man slapp undra över hur det skulle vara att bonka på sin bästa polare tjej. För det visste man redan. Och då brukar du fantisera med andras flickvänner? Mm, som om inte du gör det. No way man, det är en major no-no. Man tänker inte på sin polare tjej, det är fan tabu. Exakt, det är därför man gör det. Varför tror du det kallas förbjuden frukt? Fan, du är äcklig. Du har så legat och tänkt på min tjej när du har tajat. Nej. Yeah right. Jag har inte det, inte ens en gång. Vadå, du har tajat till alla andras flickvänner men inte min? Mm, ja. Ja, vad är det för fel på henne? Nej, men det är inget fel på henne. Hon är bara inte min typ. Va? Grisnäsa, det är lite turn off. Grisnäsa? Du, hon har fan ingen grisnäsa. Nej, men inte grisnäsa, men den är ju lite uppåt och så. Två hål mitt på, som en stickkontakt. Kallar du det här grisnäsa? Fan, hon är skitsnygg, det säger ju fan alla. Man ser ju rakt in på hjärnan, Mange. Men ni är jävligt fina ihop alltså. Det spelar ingen roll vad jag tycker. Du är fan sjukt mycket snyggare än Thomas och din skank. Om du ska taja till någon så är det hon. Ja.